Här och nu ska det handla om ett ämne som många föräldrar upplever som svårt, nämligen att tala med sina barn om porr. Undersökningar visar att 98% av svenska pojkar har sett porr under barndomen eller tonåring och 75% av de svenska tjejerna har tittat. Men en SIFO-undersökning visar också att 7 av 10 föräldrar inte tror att deras barn har tittat på nätporr. Barnrättsorganisationen Porrfri barndom lanserar nu en ny bok för att hjälpa föräldrar att ta det här porrsnacket med sina barn. Vi säger god morgon och välkommen till Elsa Lantz, medgrundare till Porrfri barndom. Tack. Och också Linn Hed, psykolog och sexolog. Stämmer bra, tack. Välkomna, om vi börjar med dig Elsa. Du menar att föräldrar måste förstå idag att deras barn har tillgång till grov porr väldigt, väldigt lätt. Ja, men precis. Jag är 78, växte inte upp med internet, men det gör ju barn idag. När vi sökte information så kanske vi, många föräldrar som jag pratade med, sprang till den här skogsgömman och letade under en sten i skogen och hittade någon skrynklig playboy. Det var jättespännande. Barn idag googlar och vi behöver bara inse allihopa att det finns över 60 miljoner, cirka 60 miljoner porrsajter i världen och att de ofta innehåller väldigt grovt våld och förnedring. Så att här behöver vi liksom backa bandet lite. Vi kan inte referera till vår egen barndom på samma sätt utan bara get on page, så här ser det ut idag. Och därför såklart komma igång med porrprevention redan innan vi ger internet till barn. Och alltså tillgången och innehållet är då helt annorlunda nu för tiden. Och Linn, du är inne på att en tidig exponering till sånt här kan liksom leva med långt in i livet sen. Ja, men absolut. Jag menar, vi pratar ju om de allra yngsta barnen nu. Alltså, vi är ju inga moraltanter som säger att tonåringar som är liksom i en väldigt expansiv fas av sexuellt upptäckande och nyfikenhet, att det är där man ska begränsa det. Utan det handlar ju om väldigt unga barn, alltså 6-7-8-åringar som någonstans ofrivilligt exponeras. Och vi vet att hjärnan utvecklas väldigt mycket till vi är 25 år, vilket gör att det vi samlar på oss, de intryck vi får, sätter naturligtvis spår, både relationellt men också emotionellt. Så att det är superviktigt att vi hjälper våra barn att filtrera och förstå vad de ofrivilligt exponerar sig för. Och då är ni ju aktuella med en bok som ni har gjort med flera olika samarbetspartners, för att det kan ju vara ganska svårt. Jag tror att många föräldrar känner, hur börjar man och vad ska man säga och inte säga? Vi har sammanfattat en punktlista med hjälp av er som ni gärna får guida oss igenom. Första punkten är inskaffa kunskap. Det var ju du inne på, Elsa. Nej, men verkligen. Precis, och det finns ju i den här boken och på olika sätt. Det kom en superbra, som jag bara kan flagga för, en superbra dokumentär i början på hösten. High Speed Internet Porn and Experiment Generation av 20-åriga killar som gjorde den. Men på olika sätt införskaffa kunskap. Hur ser det ut idag? Och även vad experterna berättar, hur det här kan påverka barn. Sen börja redan när barnet får internet. För ger vi en telefon till ett barn, då måste vi också förstå vad vi ger dem tillgång till. Och då får man ju klura själv där när man tycker att det är rimligt att, eller bra att ge barn det här och försöka begränsa så gott det går. Det finns allt möjligt på internet som inte är bra för barn. Kanske världens farligaste lekplats. Och en sak vi kan göra då är att aktivera porrfilter på porrfribarnet.se/skaffa-porrfilter, så har vi gjort en liten miniguide med de mest populära alternativen som vi har sammanställt där. Alltså, många är ju tekniskt ganska värdelösa, alltså hand upp på den. Ja. Är det svårt det här med att aktivera porrfilter? Jag önskar att det var bara en knapp, klick. Och jag önskar också att alla operatörer erbjöd det här och också gratis. Idag finns det en operatör som gör det, Kom Hem, sen i höstas. Vilket är fantastiskt. Men alla operatörer måste med på båten. Ni kommer ihåg det här Folkhälsomyndighets-smset som gick ut utan länk. Ett sånt medlänk från varje operatör. De har ju direktkontakt med alla föräldrar. Det hade ju varit supersmidigt och optimera den här UX:en också, att det är enklare. Men absolut, det tar inte jättemånga minuter. Om du aktiverar iOS eget till exempel, eller Google Safe Search, så är det 5 klick för att komma igång. Men de här lite mer som täcker alla, som täcker mer, och inte bara då Google sökmotor och så här, det tar lite längre tid. Men det går, absolut. Och det finns svensk support också på ett av dem. Och prata såklart, prata. Från tidig ålder hela vägen upp. Och då snackar vi redan på lågstadienivå och kanske till och med ännu tidigare. Tyvärr så är det barn i redan lågstadiet som blir exponerade. Vi får påringningar frekvent från föräldrar med så pass unga barn
som mår väldigt dåligt. Jag har svårt att sova. En pojke hade sagt, jag vill inte somna för jag vill faktiskt hellre dö än att få de här bilderna i huvudet igen. Så pass tufft såklart. Och det, vi måste också ha koll på hur pass grov porren är. Och väldigt ofta är det stryptag. Det är extreme breath play var något som hette. Plastpåsar på huvudet. Det kan vara flera som är på samma person. Dubbelpenetrering i olika hål och så vidare. Och det här självklart är ingenting som barn ska se. Det är vi ganska tydliga i svensk lagstiftning egentligen med. Vi har olaga våldsskildring. Det är inte lagligt att exponera barn för våld. Vi har Sveriges Radio TV-lag där barn, man inte får visa porr på tider då barn brukar titta för att begränsa det här och så vidare. Men de här skrevs innan internet kom. Mm. Och nu finns telefoner. Ja, exakt. Men ett viktigt tillägg tänker jag, Elsa, det är ju, jag menar, FNs barnkonvention är lag idag. Mm. Och det är bara att gå igenom artikel för artikel. Och hela FNs barnkonvention genomsyras ju över det här. Men framförallt artikel nummer 19 och 34 som faktiskt påpekar att barn ska skyddas från fysiskt och psykiskt våld och sexuella övergrepp. Sen skriver de inte ordagrant pornografi. Mm. Men vi är alla överens om att en del av pornografin är våldspornografi. En del av pornografin innehåller saker som är kränkande och övergreppsliknande. Mm. Men det är ju viktigt också hur man talar om detta. Till exempel ska man inte använda ordet porr allt för tidigt när barn Nej, är men små. Precis, för då går de och googlar. Mm. Så då handlar det om att ta det både åldersanpassat och individsanpassat. Det kan vara ganska svårt för en lärare att ta det här snacket i en klass, för där är ju ofta barn på väldigt olika nivåer. Mm. Så kanske gärna mindre grupper och ställa frågor. Man kan prata lite runt det här för att liksom förstå, det gör mig ganska lätt om barnet har koll på det här eller inte. Mm. Och sen ligger ju ett stort ansvar på oss föräldrar också att våga ta det här Absolut. Snacket. Absolut. Och då finns den här boken som man kan få hjälp och inspiration av hur man ska börja. Exakt. Stort tack till er båda två för att ni kom hit.